Hjärtligt välkomna till dagens presskonferens. Vi drar igång. Jag här direkt, ordförande Sune Bergqvist. Hej, det var kul att se så många som besöker oss idag. Ni ser ju kanske delvis vad vi ska prata om, så att det är en stor dag för oss i Älvsborg. Jag tänkte inleda några ord lite med det vi håller på med inom Älvsborg. Vi kommer säkert att återkomma det på vårt årsmöte, men vi har jobbat nu under några år här med att stabilisera oss under 2018. 2019 gick vi in i mycket förändringar. Förändringar i spelartrupp, föryngringar. Och 2020 satsar vi på att ta kliven långsiktigt mot toppen. Och jag betonar ordet långsiktigt, det vill säga att vi gör nu satsningar som ska bära frukt över lång tid. Och det är Johan Larsson en viktig pusselbit inför den framtiden. Vi är väldigt glada att ha Johan tillbaka i Älvsborg efter fina framgångsrika år ute i andra klubbar och kommer tillbaka än mer erfaren och på hugget. Det som är viktigt också att nämna i det här sammanhanget är att vi har gjort detta tillsammans. Vi har jobbat hårt i föreningen. Vi har gjort det tillsammans med er supportrar, medlemmar, publik, sponsorer och alla samarbetspartner på alla sätt. Som gör att vi klarar oss och kan gå mot en utveckling tillsammans. Jag vill också passa på att tacka Jimmy för det han har bidragit med i den förändring, föryngring, mental inställning som vi också jobbar med i föreningen. Att vara ödmjuka och satsa hårt i uppgiften. Vi har haft många framgångsrika och fina tränare här, men vi är väldigt glada för att ha Jimmy här och den insats du har gjort så här långt. Men det är ju så att Johan Larsson är föremålet, så att jag gör så här, Johan. Mycket välkommen. Då lämnar jag till Stefan. Jag får inte prata här för framgångsrika år. Ja, det har du haft. Det finns ju inte så framgångsrikt halvår, men det återkommer till. Det är klart, jag är också här och har alltid sagt enorm glädje, stolthet. Men det passar väldigt bra idag. Hemvändare är ju ett uttryck som har använts många gånger. Första gången ordentligt kanske när en annan 29-åring kom hem och vi satt på Grand. Det var väldigt mycket folk, men det vet du fan, ja, det här är absolut näst mest folk så länge jag har varit med i alla fall. Och det förtjänar Johan på alla sätt. Ja, det är klart att den extra känslan är när en hemvändare av Johans kaliber och bakgrund kommer hem. Och det, med det menar jag bygdens son, Kinna, är ju bygden. Och Mark, Johan kommer därifrån och sen haft framgång i våra lag, inte minst Gotia Cup-guld, junior-SM, SM-guld, Cup-guld och mer därtill. Ett fantastiskt mål mot Häcken i och för sig kommer man också ihåg. Och sen fått pröva karriären utomlands som någonstans är den här cirkeln. Och inte minst framgångsrikt utomlands, snabb kapten i Brøndby. Jag hade några minuter över igår så googlade jag Brøndby och Johans mål där också. För jag trodde bara han gjorde snygga mål i Älvsborg, men herrejäklar vilka mål han gjorde i Brøndby också. Jag har inte glömt det. Och med vänster och med huvudet också. Det är komiskt. Jag brukar alltid komma ihåg de dagarna när spelare ska lämna oss eller när de ska komma tillbaka. Men jag sa till Johan, jag kommer ihåg exakt när han ringde mig den, jag tror det är 4 januari 2015. Och då sa han, nu måste jag lämna. Okej, okay. Ja, och då får Brøndby rätt klubb, lös det. För Johan brukar uttrycka sig ärligt och hårt ibland. Och då kände vi, även om som alltid försökte argumentera att han skulle stanna ytterligare en tid, men det hade vi gjort några gånger innan. Och vi hade tagit beslut ihop, kändes det, men det var dags för Johan att lämna 15. Och sen att vi sitter här redan idag, det kanske inte var helt planerat, men det var redan, vi satt sista transferdagen i somras, sista minuterna innan det stängde Sverige och hade funderingar. Det var också bevis på att Johan verkligen haft en
ja, någon vilja och alltid försökt stämma av när det är möjligt och läge att komma hem. Men somras blir det inte. Men att vi är här idag, det är nog ändå lite snabbare än vad man trodde. Han är 29 år. Vi har haft en annan 29-åring som kom hem. Det är rätt bra ålder att komma hem, verkar det som. Och också i de diskussionerna som vi har haft så har ju Johan verkligen visat det äldre som finns. Identiteten som vi kommer till, hur vi bygger trupper och så. Vi tror på egna spelare. Vi tror på hemvändare och vi tror på kompletterande motorer och spets som Jimmy får in som en bra tredje pusselbit i det som vi ska stå för och vår identitet. Och minst sagt så är ju Johan den pusselbiten till truppen nu som vi har byggt. Jag hoppas och tror att det vi gör idag med Johan och det laget som vi har inför 2020 ger de signalerna till vår omgivning som gör att Elfsborg är på gång igen. Som gör att man kommer till arenan och känner att vi ska långsiktigt vara med och utmana. Så jag är också stolt och glad på alla sätt och tröjor, den är gul givetvis som alltid Johan. Och den har i och för sig en ny design blir det och det här kommer ytterligare en ny design. Men en tröja ska du få och så ska vi ha några bra bilder. Och så vill jag också hälsa Johan oerhört mycket välkommen hem till Borås. Han väger exakt lika mycket som när han lämnar oss. Det gör inte alla här kan jag säga. Tack för det. Tack för det, Stefan. Jag förstod att den på sista passningen var hemma på mig. Det var inte alla här inne. Några. Nej, men så fattar mig kort. Ni får prata med Johan här. Men spelare från bygden är en stark identitetskoppling till det. I Elfsborgs historia. Spetskompetens, samma sak, men inte därför han är här, utan för mig är alltid det viktigaste samtalet med spelaren. Och man kan ha spets, man kan vara duktig, man kan vara för bygden, men man måste brinna. Och vi hade ett bra samtal efter jul här, efter nyår, och man känner när spelarna glöder ögonen och de pratar från hjärtat att det här betyder mycket för mig, jag var med och bidra, jag vill sitta framåt. Och för mig är det den stora anledningen och för oss är det stora anledningen att Johan sitter här idag och är beredd att bidra. Vi har fortfarande ett tufft jobb framför oss. Vi kommer jobba på en vecka ut och vecka in, träning för träning. Och det är en viktig pusselbit för att vi i Elfsborg ska nå på sikt och vara långsiktiga i och med att tävla högt upp i Allsvenskan. Så att vi är väldigt stolta över den här bilen. Välkommen Johan. Hur känns det här? Det känns fantastiskt. Pratat en del med Stefan och Jimmy och Sune under en tid där, sen nyår. Och känns superskönt att allt är på plats. Ambitionen har varit att komma tillbaka en av den tiden, hörde jag det så? Ja, absolut. Framförallt har det varit viktigt för mig att komma hem i en ålder där jag känner att jag kan bidra och vara med och tävla ordentligt. Och ja, men som sagt kunna bidra och hjälpa Elfsborg till att lyfta ordentligt. Och det känner jag att det är ett bra läge nu. Kommer hem med en del erfarenhet också, mängder av spel i framförallt Danmark. Då, vad har du lärt dig? Vad tar du med dig hem? Ja, en svår fråga. Jag är väl i stort sett densamma som när jag lämnade. Några år klokare. Provat mycket europeiskt spel. Fått krydda med lite landslagsspel och sådär. Så att det är klart att det är mycket erfarenhet som jag hoppas att jag kan bidra till de yngre spelarna och lite trygghet och stabilitet. Varmt välkommen igen. Lite frågor, har vi det? Jag öppnar upp bordet. Bara räcka upp handen. Var det? Ja. Hur är formen? Den är bra. Knegat på mestadels själv här under januari månad och februari månad. Men det är klart att det saknas lite fotboll, men jag håller mig smal än så länge i alla fall. Du har gjort några pass med Elfsborg också, eller? Inte nu. Inte nu. Yes. Jag undrar bara hur du ska klara dig nya Elfsborg här nu. Med det spelet du hade innan, när
vi inte var av sig en enda gång under hela tiden och knappt vi inte skadade heller. Nu när vi har de flesta gudakorten som finns, hur ska du klara av den omställningen? Det kommer passa mig som handsken där. Jag har kollat en hel del på Elfsborg, framförallt nu under försäsongen, och det är ett spelsystem som jag är otroligt van vid, som vi spelar i stort sett identiskt i Brøndby och i Danmark, så att jag ser inte det som några problem alls. Fler frågor? Bara räcka upp handen eller hojta till. Yes. Hur ser du på konkurrensen på ytterbackplats? Nej, två otroligt duktiga spelare som är där nu, och bägge två har gjort det bra under försäsongen. Makoui var otroligt duktig mot Odd när jag var på plats och kollade, och Holst vet jag känner han väl, och en vän som har gjort otroligt bra den sista säsongen. Så att jag kommer in för att tävla, och sen upp till Jimmy och spela med den spelaren han tycker passar bäst in. Fler frågor? Lite till fråga måste vi ha. Då får vi fråga i linje, så är det inte svårt att hålla alla igång, och alla andra kan ju inte få spela. Nej, men det är spelarna vet om det när de går in i ett fotbollslag, att det är 18 till matchtrupp och 11 i startelva, och vi vill ha skapat den här miljön, att vi vill ha den konkurrensen, att det är knivskarpt, och att spelarna vet om att går de ner lite så är nästa spelare och tar din plats, och så att den kultur vi har skapat, att därför också träningsnivån höjs och intensiteten höjs, att de vet om att lite för mycket slappna av så hugger nästa spelare på zonen. Så det är en miljö som vi verkligen vill ha, och det är perfekt för oss. Fler frågor? Hur långt är kontraktet? Över säsongen 2022, och Johan är tillgänglig direkt och ansluter direkt. Yes. Anledningen till att du kom hem just nu, jag menar, du hade säkert kanske haft något år till utomlands som du ville. Är det bara Elfsborg som lockar eller det annat? Nej, det... Jag har väl varit ganska bestämd från att det inte blev någon fortsättning i Danmark och i Brøndby, så har jag väl varit inriktad på att komma hem till Elfsborg. Man hade säkert kunnat harva något år till utomlands eller ett par år, men någonstans ska det vara otroligt roligt att spela fotboll, och man ska brinna för det man gör, och det gör jag verkligen för det här. Ja, har ni något ni vill tillägga? Då tycker jag vi, innan vi hoppar på individuella intervjuer, gör så att vi välkomnar fram din syster Ellen Larsson. Nu är det älvsborgare som ska faktiskt välkomna dig tillbaka här. Visste Ellen att du var klar? Det tror jag inte. Det är hemligt. Hemligt. Hur känns det att spela i samma förening nu, Mera? Jo, det är första gången, så det ska bli kul. Det blir bra. Mm. Det är inte alla som kan stoltsera med det, va? Utan Johan, du är ju statistiker. Är det någon som har... Jag spelar definitivt inte. Nej, det är... Det har jag koll på. Ja, vi får kolla. Vi får googla. Kan det funnits någon i AIK eller i Djurgården? Kanske. Inte så många, tror jag. Tack så mycket. Vi kör lite enskilda intervjuer med Johan och kompani här efter. Tack så mycket för att ni kom. Tack.